Vi ska åka karusell. Ja, jag tänkte det. Ska vi spela ikväll? Nej. Vi lever i förnekelse. Relax. Går relax with a view. Över världens stad. På länge. Ja, jag såg en hund med stomi. Nej, jag tror att det var ingen stomi. Nej, vi missade den. Det här fixar vi. Höger. Stor. Nej, vänster heter det. Vänster, vänster. Höger och vänster är svårt. Ja. Nu ska jag se, plektrum, den här. Hunger ligger rätt. Band bildat 1999 av Robert Pettersson och hade en jättehit med en låt om en flicka med lockigt hår. Vilka är Takida? Det är bra. Det har vi ju ett av de frågor liksom på. Yes! Hollywood 500. Filmatisering av Stephen Kings bok där ett gäng pojkar ber sig iväg längs tågspåret för att se den döde Ray Brown. Så syns hon fotomodellen, hon får ingen mat. Han vill ta det med bronen än, de har fotat klart. Och stackars lilla fotomodellen, måste jag diet. Men hon vet att hon är vacker. Just ta emot sina unger av tanken. Vad ska man säga om den? Det är från Scania-tiden i Södertälje 1988. Det var en kille där som bara snackade om knulla exakt hela tiden. Han hade inga andra intressen. Yeah.
Sitter och twittrar med sin feta whiskyflaska.